i sammanhanget tänkte jag, ja men då är inte det här så unikt som jag trodde. Hur producerar han sina glas? Och då berättade Mikael till mig att han lägger ut det här på Lego. Så alltså, han har inte ens sin egen produktionslinje. Nej. Pengamässigt det krävs en ganska rejäl investering. Jag kom in någonstans mellan prototypstadiet och när vi hade fullskalig industri på plats. Shall not pass! Den satsningen från pengamässigt gjorde så. Getting faded. I wanna leave with you. This bar's overrated.